Nej, Benji! Det är mormors tårta. Benji, sjung happy birthday till mormor då. Hör du din lilla skrotunge? Nej! Det är så busig. Äter du upp mormors tårta? Nej! Få se då, kan du sjunga? Nej! Det är så busig, Benji. Är det gott? Är det gott? Älskling, vad gör du? Vad gör du för någonting? Yummy. Är det yummy? Är det tårta? Är det gott med tårta, Benji? Benji, kan du sjunga happy birthday till mormor? Hörru, inte hoppa med i sängen nu med tårtan. Sitt ner, är du snäll. Tack. Mormors vill ha med. Det är mormors, ja. Säg, saknar dig mormor. Hörru.